Herr talman! Det är väl känt att en viktig del av förhandlingarna för att Ulf Kristersson skulle bli statsminister var att Sverigedemokraterna skulle få tunga poster här i Sveriges riksdag. Och som en del av kohandeln så blev Richard Jomshof ordförande i riksdagens justitieutskott och Björn Söder leder Sveriges riksdags OSSE-delegation. Under det här året med diplomatisk kris och ökat terrorhot så har de använt de här plattformarna de har fått av Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna till att uppmana till bokbål, hetsa mot homosexuella och muslimer. Så min fråga till Kristersson är: hur gynnar det svenska folkets säkerhet att Richard Jomshof får fortsätta inneha den här posten som ordförande i justitieutskottet? Och givet att det sedan länge varit känt hur Sverigedemokraternas företrädare agerade, gjorde ni ingen överenskommelse om vad som gäller när man använder positionerna på ett sätt som skadar svenska folkets säkerhet? Finns det någon gräns för hur Richard Jomshof och Björn Söder kan agera för Moderaterna? Statsministern. Herr talman, jag tror att det är väl känt nu för alla att Socialdemokraterna vill tala om det politiska spelet och framförallt om Sverigedemokraterna. Det finns nog skäl för det. De vill inte prata om sin egen politik, för de har oftast ingen. De vill inte tala om sitt eget ansvar för de problem som Sverige har efter 8 år av vänsterstyre. De vill framförallt inte tala om vad ett vänsteralternativ nu skulle göra för att lösa Sveriges problem. Välkänd taktik. Jag tycker att den är banal. Jag tycker att den är billig. Men jag styr förstås inte den saken. Låt oss tala om säkerhet på riktigt. På min sida i politiken är vi 4 partier som entydigt står upp för det svenska NATO-medlemskapet. På den andra, på vänstra sidan, är 2 partier för. 2 partier är helt emot. Och den förra statsministern tyckte några månader före den svenska NATO-anslutningen att NATO skulle vara destabiliserande i vår region. Ta hand om den egna dörren först. Magdalena Andersson. Herr talman, ja, ta hand om den egna dörren först. Och svara på en mycket enkel fråga. Gjorde ni ingen överenskommelse om vad som gäller om Sverigedemokraterna utnyttjar de plattformar som ni har gett dem för att skada svenska folkets säkerhet? Att de har gjort det, det är ju inte bara något som jag säger. Det har Kristersson själv påpekat. Så jag upprepar frågan. Finns det någon gräns för hur Richard Jomshof och Björn Söder kan agera innan Moderaterna sätter ner foten? Har ni gjort någon överenskommelse? Finns det någon gräns? Eller är det carte blanche att hetsa och hota och sprida grumliga konspirationsteorier om folkutbyte? Slutreplik, statsministern. Herr talman, det säger den som fick förhandla med en politisk vilde för att överhuvudtaget klamra sig fast vid makten under sin tid. Det där imponerar inte på mig. Låt oss istället göra 2 saker. När vi är överens i politiken, eller ganska överens i politiken, låt oss ta varandra i hand och få någonting gjort. När vi tycker olika, låt oss säga det i klartext. Därför har jag sagt till många, inklusive justitieutskottets ordförande, att det är läge att besinna sig för hur man uttrycker sig i känsliga lägen. Vi har full yttrandefrihet i Sverige. Allt som är lagligt tycker inte jag är lämpligt. Mycket ska vara lagligt, men man kan ändå fundera på hur det påverkar Sveriges säkerhet. Det har jag sagt, det är klart, och det står jag för. På samma sätt som när man har en gemensam syn på att vi skulle kunna ändra lagarna och skydda Sveriges säkerhet på allvar, då ska man göra gemensam sak. För politik kan inte bara handla om evigt pratande. Politik måste handla om att få någonting gjort också.